Jag vill bara avsluta med några meningar. Nu fuckar vi fan ur! Ser du han där borta? Längst borta? Han är ja. Det är en kändis. Joe Lucas Blender. Det är han som har blandat allt. Det är han som är den viktigaste. Ja, exakt. Ska vi bara gå fram och fråga? Ja. Tjena, tjena. Du är stor fan alltså. Jävla vad du har blandat. Helvete vad gott det blev. Jättestor fan. Ja. Får man ta en bild? Ja. Men det är Lucas som är fan med. Ja, du är fan av mig. Det är vi som är fan av dig. Ja, men det är ju jag som är fan av dig. Ja. För att du är så jävla duktig på att blanda. Nej, men det här är våran blender. Det är han som har gjort alla smaker. Geniet. Ja. Ska vi förklara snabbt vad vi ska göra idag? Vi ska upp på event. Vi har event i Stockholm. Influencer-event. Det blir 200 pers. Jag är nervös. Jag hade bajat. Jag hade bajsat 2 gånger innan 08.00 i morse. Och nu äter jag en spicy tuna så 3:e gången kommer inom en kvart ungefär. Vi har ju bjudit hela influencer-eliten i Stockholm. Bianca. De kommer ju inte. Nej, de kommer. Vi skickar ut så här. De här har vi bjudit in. Steve Jobs har vi skrivit. Bianca. Och vi har bjudit in dem. Sen kanske inte de kommer. Jo, men Steve kommer. Kommer Steve? Ja. För jag kollar med Billy Boy. Bill Gates? Ja. Ja. Han kommer. Vi skrev till fel med Steve Jobs. Vi skrev väl till blowjobs, eller? Nej, det var att det var obligatoriskt. Jag har bjudit in blowjobs. Jag vill landa till LA. Vi tajmar in, det var därför vi kör eventet i Stockholm. För det skulle ju vara lite sämre väder i Göteborg idag. Så det är på med glajerna. Vi är här på förmiddagen. Och sen skulle vi bättre väder i Örnsköldsvik. Ja. Det är efter sista delen av eventet kör vi där. Vi har bokat på Lion Bar. Ja. 2 långbord. Du, vet du vad vi ska göra idag? Blåbärshot på Lion Bar. Ja, det här blir en lite speciell video. Vi vill bara att ni ska få hänga med på hela dagen. Det blir lite typ som en vlogg. Med event och lanseringsdag och jävla massa människor. Fan, jag får så jävla FOMO. Fan, visste inte att du kör parkour. Jag får så jävla FOMO nu. För? Nej, men ifall jag skulle missa ikväll. Du, vet du vad jag får ASAP. Kunde alltså. Du inte det ordet innan, Lucas? Jo, jag kan det, men aldrig hört någon använda det. FOMO. Afraid of missing out. Nej, det är så jävla FOMO. Afraid of missing out. FOMO vet jag ju. Vad är fear of missing out. Fear. Är det inte homosexual. Afraid. Va? Jag är kameraman nu. Oh, nice. Ja, då blir du afomo. Chabla. Yes, jag är chabla. Jonas har köpt ett par nya dojer. Och nu promenerar vi mot Bank Hotel. För där sitter våran kompis Thomas. Han har varit med på kanalen innan, kocken. Han bor där, så vi ska dit. Och så ska vi ta en öl ihop med honom innan vi ska gå och käka lunch inför eventet på Astoria. Det ska vara riktigt bra. Jag har aldrig varit där. Det är många jag känner som varit där. Jag måste kolla där borta. Ja, men titta! Vart är det? Sjukt! Jag kan fronta för fan! Ja. Så, får vi något för smak? Det är det. Jag tar mango pineapple. Mango pineapple? Ja, kör en av varje. Gärna. Ska vi känna skål? Ja, skål. Nu är det fan festlig. Nu jävla, ikväll kör vi all in! Fan, det är så lycklig, den va? Den lika god i den här fan nu. Den är faktiskt sinnes. Ja. Tycker du det? Ja, den är faktiskt. Vi har ju en lista med de vi har bjudit och de har ju tackat ja, men det är ju inte säkert. Nej, jag tror inte alla de kommer komma, nej. Nej, vi kan tänka om det faller bort typ 70%, 20%. Då är vi 12 pers. Ska vi bestämma redan nu? Jag kan stå kasta in folk. Vi kommer behöva hålla ett håll ju. Ska vi bestämma att du tar det, Lucas? Jag kan inte ta det. Jag blir så jävla nervös när jag ska prata med folk. Jo, men vi kan inte vara tysta. Vi alla måste säga något. Jag kan säga tack då, kanske. jag har värsta jag vet. Nej, men värsta jag vet att stå där. Och så, ja, men det var så när vi guldörat. Och så skulle jag försöka säga någonting. Det blir bara pannkaka av allting. Det där löser ni. Du är svinbra på det. Nej. Jag talar 17 om någon, står det. Tal? Har du? Jag fick ett schema. Står det att vi ska hålla tal? Ja, jag har 17 om någon. Du skämtar? Nej. Okej, vi kör. Där ska ner. Var det den här blåmögelosten? Ja. Nice. Det är gott ut. Ja, verkligen. Du kör vad är det här? Vad är din roll? Mm. Är Bianca Ingrosso som är precis bakom oss. Ja. Jag ska vinka till henne. Okej. Okay. Jag är med. Hej då.
Okej, okay, så du vinner alltså. Jag vill inte ta upp det här, men jag och jag skrev med Bianca i lördags. Mm. Hon svarar inte. Och det är för att vi har ett förflutet med varandra. Här är min favorit, mango pineapple. Är det det? Det är min favorit. Här har vi päron, lemon, lemon lime. Niklas, kolla vilken gud det växer. Kolla vad gött. Ska vi kolla vad som är i? Ja. Vi har ju inte sett det här, Niklas. Nej. Lukas, nu går vi igenom. Ja. Nu är unboxing. Kalles jävla pissmärke i Goatling. här har vi någon kinnar. Knaprig. En knaprig kinnar. Slingor, dadlar. Och de är goda. Här har du sån maräng tänkte jag säga, men det är ju deodorant. En iPhone 15. Paraffin. Vill du testa? Mm. Vänta. Nej men fan vad, jävlar vad fräsch. Vad fräsch du. Det känns som att jag är nyduschad och det är jag inte kan säga. Och sen så har vi självklart Juluka keps. Och så mängder med Juluka. Massa i olika smaker. Blir ni lite nervösa? Och sen har vi påsen också. Det är fan inte illa pinkat det. Påsen är den. Den här har vi använt mycket på båten faktiskt. Är du nervös? Jag vill gå ut och kolla. Det ser jävligt fint ut. Ja, men du, här är mer grejer. Men nu räcker det. Så, nu det är jävligt bra goodbag. Väldigt bra, faktiskt. Jättebra. Mycket bra grejer. Den hade jag gärna i. Jag undrar om vi får varsin. Andreas är ju med också på eventet och han har en egen station. Han är ju tatuerare. Jag tänker att vi ska gå och kolla på det lite. Visste ni att Ishak här, han har tatuerat Post Malone, Lewis Hamilton, Persbrandt. Om det skulle vara så här, jag insisterar. Mm. Jag vill tatuera in rövalet. Går du med på det då? Alltså, kolla. Vi hade kunnat göra det för att jag tror att det blir bra marknadsföring med tanke på att Jolo kan göra en öppning nu. Och... Ja, det är väldigt bra marknadsföring när du säger det. Jag tänkte inte om du såg på Doggystar på det bordet. Sanna sa igår, hur många syskon har pappa? Frågade hon Sam. Och han bara, tre. Och Sanna bara, wow. Jag har tre systrar. Och hon bara, wow, vad duktig det är. Vad heter de då? Jonas, Lukas och Niklas. Sa det riktigt? Jonas, Lukas och Niklas. Det är hans systrar. Alltså, vet du vad pappa säger? Sam är min favorit av dina bebisar. Älskar mamma. Alltså. Du har ju lovat mig att jag får tatuera dig. Om jag får tatuera dig, ja. Ja. Så det ska vi göra sen. Ja. Jag är lätt på. Jo, Luka. Ja, 100%. Får jag tatuera dig när du har ögonbindel då, i så fall? Snälla. Om du lovar att du tatuerar Joluka, inget annat. Jag kommer tatuera någonting med du som börjar på G, du, och du som börjar på O. Jag lovar dig. Jag har det nu på dig, vet du att jag kommer kasta i dig vattnet idag? Vadå? Minns du det, Niklas? Ja. Bröllopet. Jonas kasta i mig i poolen och våldsen. Snälla. Jag filmar det, alltså, jag är oskyldig. Lukas, kom över. Get over it. Nej, men, vi går otroligt snygga kläder för det. Kolla här nu. Jag hade köpt en ny kostym för det här bröllopet. Den var ganska dyr. Den gick inte att tvätta. Och jäkla var fin. Alltså, den, och så tänkte jag la till en skitcool detalj där också. Men du är så jävla bra, va? Du är sinnes alltså. Det blir jättefint. Tack som fan. Jävla vad fan. Ja, den är bra. Johnny. Senap, ha? Jonathan. Nu händer det grejer. Niklas ska också tatuera sig. Vad ska du göra, Niklas? Jag ska göra en polaroidkamera. Det här är ju din tatueringsoskull. Ja, det är det. Det är det. Och jag är... Fan vad vi har pratat om det här mycket alltså. Ja, nu händer det. Men annars har ju alltid varit ett bett liksom. Att ja, det har alltid varit ett bett, ja. När du och jag var i Köpenhamn sist, då skulle du göra älska fisk. Ja. Det var jävla tur att det inte blev det. Nej, nu blir det en kamera och det vill, alltså jag vill ju det. Det är ju din identitet. Det här är en del av ditt liv liksom. Ja, det är bara roligt. Det här kommer bli jävla fett. Ni kommer att se sen, men vi sparar själva bilden till framtida, vad jag ska sätta i kameran liksom. Ja, själva i bilden, ja. Ja. Men det är en bra spot också jag sätter den på. Det är prime spot alltså. Jag vet. Men vet du vad man tänker? Du har en till undrar. Ja, exakt. Det här är bra. Där snackar vi. Det här är bra. Det blir en grej på annat sätt. Fan vad roligt. Jag har ju varit nervös, men att välja rätt tatuerare, men nu har vi Andreas här liksom, så då kände jag mig bekväm. Det blir inte bättre än så här. Nej. Gör ditt bästa nu! Vad sa du? Gör ditt bästa nu! Värsta? Bästa! Hur känns det? Man känner typ ingenting, jag vågar bara inte röra armen. Men det känns ju inte. Jag är exakt som dig. Ja. Så fort nålen sitter i vill jag inte prata. Jag vågar inte röra mig, jag vågar inte prata. Ja, den är klar alltså.
Okej, Niklas. Jag har fått min första grad. Jag vill att du ställer upp som en ny man. Ja. Wow. Kolla på den. Jag såg det här. Jag får ta bort... Fet, Niklas. Oj, oj, oj! Så jävla roligt här nu. Skål, Niklas. Skål. Jag fick en ny. Ja, sorry. Jag får det. Jag vill kolla. En grad. Men jag har inget i bilden, men det ska vi fylla i senare. Kom hit. Jag vet inte vad jag ska ha i bilden. Så bilden är ju tom. Ja, den är ju tom. Fast vet du vad jag gillar? Jag gillar att den är tom. Ja. Att man lite så här, jag lämnar det på olika kapitel i livet liksom. Ja, men det blir jättebra nu. Jag är jättenöjd. Hej! Hallå! Hej, Jonna! Vad heter du? Christian. Anna. Josse, fin. Jättefin. Vad tycker du om Julika? Gillar skarp, gillar skarp. Ja, men den där äldre flower är god att bli. Men den där var god. Nej, jag har inte smakat den för allt. Men den där är svingod. Ja, den där var otrolig. Ja. Okej, välkommen till bara... vad fan heter det? Grabbarna grus. Här står jag och kryper. Har ni fått? Är ni nöjda? Ja, verkligen. Så han är tvungen att dricka det glas. Min is har haft en glömd. Det var lite stark eller? Ja, men lyckas där missa det. Sen är det de här. Jag fyller på. Så. Men alla sticker från dricku. 90-10. Bara 90-10. Det är det enda jag gör. Kolla nu. Nu kan jag be om deras recension. Och de kommer inte våga säga att den var jättegod på nu. Och här har vi dem. Är det blåbär? Där är hallon. Så är det, Niklas. Hallå, hjärtligt välkomna ska ni vara till Joluka Release Party 2.80. Får vi säga. En applåd får vi ändå säga. Vi är superglada att alla ni ville komma hit. Vi fattar ju ingenting. Ni är så jävla många och det här är asskoj. Det är en måndag. Och det är ett tecken på att ingen har någonting att göra imorgon. Så är det ju. Ja, exakt. Ja. Kvällen har bara börjat. Det kommer hända massa grejer under kvällens gång. Skulle någon vara så dum nog och kanske full nog att ni tänker fan vad kul det vore med en spontan tatuering, så är det möjligt ikväll. Andreas Ischak sitter där bak och tatuerar vad fan ni vill. Så länge det tar... Han sitter där. Men sen kommer han sitta där. Drick vad ni vill i baren. Det kommer lite gött att käka och ha det bara gött. Så... Nej, kör du. Kör. Jag vill bara avsluta med några meningar. Nu fuckar vi fan ur. Det gör vi. Så! Höj för fan! Jag har bokat. De spelade på min polares syras bröllop. Så jag sa vi måste ha dem här. Skål! Hej! Det är det bästa jag varit med om någonsin. Alltså en sån här orkester. De spelar. Fantastiskt. Jag pratade precis om klippet när vi var i Los Angeles. Ja. Och Edvin, han skulle köra upp en drönare i vårat hus som vi hade vid Venice Beach. Körde upp hela vägen. Kollade upp. Jag såg längst upp i trappan. Och så körde du in i väggen. Minns du det? Jag minns det klart och tydligt. Det blev fan blöda hela huvudet. Det som hände där, den kraschade den här drönaren. Alltså det är fan 6 meter ner alltså. Rätt i Edvins huvud.
Men det finns ju ni där hemma, om ni kommer ihåg det. Du har ett R från han, eller? Ja, jag vet inte om jag är R, men jag börjar blöda. Ja. Och sen, jag kollar ovanifrån, jag är på översta våningen, kolla ner. Edvin, hur fan gick det? Och då har ju drönaren landat i sinken. Och den surrar ju fortfarande. Och du ska stänga av den så du kör ner fingrarna. Ja, men, fan, man var ung och dum. Ja. Men vet du vad? Det är jävligt kul att se dig. Det är kul att se mig. Det blir lite reunion. Fan, man är inte van att stå framför kameran, det var många år sedan nu. Ja, men, det var det. Nu är det ju Lucas i hela. Är du klar för Hulk eller? Link i bio. Link i bio. Hammer fanet, hammer fanet. Vodka fanet. Vodka fanet. Vodka fanet. Vodka fanet. Vodka fanet. Jonas, jag är knall. Den är bra. Jag är knall. Vodka, tjejerna, svara till sen, det är kanon. Vodka, jättegärna. Kanonvodka. Är det den här eller? Ja, det är den. Är det bara botten upp? Du har den sista, så den får du. Botten upp då? Botten upp! Där har du den! Jag måste bara fråga, var det en som var 50% Fanet och 50% vodka? Men jag tror jag fick den. Var det den? Den var otroligt bra. Den var god, den var bra! Så brukar jag säga. Det här är otroligt! Ta lite dansen, kallar ni! Jag ska göra min tatuering. Nu gör jag min jävla Joluka-tatuering. Jag tänker det. Ska jag göra det? Ja. Du har gjort in mig ju. Ja, just det. Vad fan är det där? Ärligt talat. Av alla tatueringar jag hade kunnat göra. Så är det här eller 16-dels not, alltså en musiknot. Men jag är mer taggad på det här. Det är mycket bättre. Det är mycket bättre. Nu, jag kommer aldrig ångra det här. Willy Gaddish, Saints, Touch. Jag bara säger det om man vill Gaddish. Oavsett om det är JLC eller Joluka så går det i graven med mig. Jag älskar fan er alltså. Vi går i graven upp. Hur mår ni egentligen? Sluta. Stopp! Kom igen nu Lukas. Lukas, drick mer Fanet. Nej, jag är skitfull. Ja, väldigt roligt här. Ja, exakt. Ännu gladare. Ska jag vara ännu gladare? Ja. Tilda! Nej, Issa. Tilda! Abolle! Issa! Issa!